tillbaka, eller välkommen hit till min kanal igen efter ett ganska långt uppehåll på grund av att jag blev jättetrött när jag filmade vlogmas och jag har haft så mycket att göra under januari, så nu är det februari och nu äntligen är det dags för mig att filma en video som jag vet att ni tycker jättemycket om och jag tycker jättemycket om, och det är mina favorit second hand-fynd från året som gått. Jag har lyckats samla ihop 20 stycken som jag kommer ta upp i den ordningen, alltså bakifrån. Från nummer 20. Inte mitt minst favorit second hand-fynd för att alla de här är favoriter på sitt sätt. Men det är alltid så svårt att numrera. Men från 20 till nummer 1 i alla fall med mitt absoluta favorit second hand-fynd från året. På plats nummer 20 så har vi den här kostymen som egentligen förtjänar en betydligt högre plats på listan. Men det är så att jag har inte använt den på riktigt ännu och jag skäms jättemycket över att säga det. Men det är ju bara någonting med vissa plagg och sånt där, att man kan känna sig så himla utklädd. Så jag kan känna det också när jag har hattar på mig. Att det är så fint och kan verkligen få en outfit och fulländas. Men ändå när jag har den på mig så känns det som att alla tittar på mig fast det inte ens är sant. Jag ska stå. Jag vet inte, känner mig inte som någon fashionista som ska stå här och visa er hur den här ser ut, men så ser det ut i alla fall. Jag har bestämt mig nu att jag ska skärpa till mig i vår när det blir lite varmare och faktiskt börja våga ha den här på mig, för den är alldeles för fin för att bara hänga i garderoben. Nummer 19 är såna här små nysilverbrickor. Jag tycker att den här har så himla härlig form. Jag brukar använda de här till att ställa till exempel mjukostförpackningar eller sånt när man har lite plockmat och sånt. Jag älskar att duka med de här. Den här får jag nog ta och polera lite grann. Men den är väldigt fin som den är också. Jag älskar den här vågade kanten. Nummer 18, det är de här bootsen. Vanliga svarta boots egentligen från Vagabond som jag hittat på Vinted. Och jag var speciellt ute efter ett par med lite högre skaft för att jag tycker att det passar min klädstil lite bättre. Har varit väldigt svartklädd det senaste. På jobb eller i stan eller sånt där. Helt svart outfit också. Snygga höga boots. Alltså så snyggt och enkelt. Nummer 17 är den här guldiga korgen. Som, alltså förvaring kan man ju aldrig få för mycket av. Och speciellt inte fin förvaring. Så jag har lite guldtema i mitt kontor. Så den här har jag stående på en sån här liten vagn från Ikea. Och så har jag lite av mina scrapbooking-grejer och sånt i den. Nummer 16, det är den här lilla ramen. Jag älskar ju små men jättechunky ramar hur mycket som helst. Så vi har liksom fortfarande frid julmotiv i den här. Men jag älskar när motivet är väldigt litet och ramen är väldigt, väldigt stor. På alla sätt. Den är underbar. Vi ska få en liten bubblare som inte kom med på listan, men på temat ramar och chunky ramar så är den här bara så jädra underbar. Den är liksom så tjock på den längen också. Jättefint motiv i den här också tyckte jag. Nummer 15, det är en lampa som jag hittade på Marketplace som hänger i vårt vardagsrum just nu. En vanlig svart lampa som jag tror är från Mio. Man blir bara så himla glad när man hittar saker som man har letat efter. Nummer 14, det är en väldigt välanvänd oval skärbräda som jag använder varje dag när jag käkar min frukost och lägger mina mackor på. Så har jag den här och min kopp te och tänder mina ljus och det blir den mysigaste morgonen som finns. Och så är den superfin när jag står i köket också bara tillsammans med mina andra skärbrädor. Nummer 13. Det är faktiskt 2 grejer som är på samma tema, och det är att jag är så himla förtjust i den här typen av keramik just nu. Och det är så irriterande för att jag hade en period för kanske 7 år sedan där jag var lika besatt av precis den här typen av keramik. Helt plötsligt så slutade jag gilla det och så började jag älska glas istället, och då skänkte jag bort all min sån här keramik och så köpte jag bara glasgrejer istället, och nu har jag tröttnat på glasgrejerna. Och kommer tillbaka till keramiken, och det är så många av de här gamla keramikgrejerna som jag saknar så mycket och bara undrar varför gjorde jag mig av med dem där. Så nu är jag på ett mission och samlar tillbaka liknande grejer, och de här är bara så fina. Nu kommer den bli kladdig bara för att jag håller den. I julas så hittade jag ju en röd ljusstake som jag bestämde mig för att jag skulle klä med spegelmosaik. Det enda negativa med den här, det är att spegelmosaiken här nere som sitter lite här emellan, den håller på att lossna så att jag kommer... Nej, lossnar det något nu?
Jag kommer behöva ta superlim och laga den här. Skitirriterande i alla fall. Nummer 11, det är den här randiga kudden som egentligen var en hög med tyg som jag hittade på second hand. Och det bästa är att det finns mer tyg kvar så jag skulle kunna göra en kudde till. Eller om jag ska klä någon dyna eller någonting. Men jag blev väldigt sugen efter det här på att göra fler volangkuddar och det gjorde jag ju. Jag gjorde också en julig volangkudde utav också ett second hand tyg och nu har jag köpt ett brudrutigt också. Men alltså kolla på det här. Det skulle också kunna vara ett second hand fynd för året för att jag hittade det här i år. Har en liten sån här kant på sig. Jag kan verkligen inte bestämma mig. Vad tror ni? En brun randig blus eller en kudde? Skriv i kommentarerna. Nummer 10 är 2 stycken blusar. Den här hittade jag på en vanlig second hand butik. Alltså den perfekta skjortan. Jag älskar skjortor som inte har kragar för jag tycker jag ser helt galen ut i kragar. Med lite ballongärmar, tyget är lite svagt så här randigt. Och så lite flowig, massa utrymme. Love it. Den andra är ganska lik. Den har bara mycket mer struktur och detaljer. Och den här hittade jag på en handplockad second hand i Stockholm. Judiths. Jag älskar de här knopparna eller vad man ska säga. Det är också ballongärmar. Kolla på det här. Så fint. Också massa volanger upp till. Och som sagt ingen krage här heller. Så det är perfekt. Nummer 9 är 2 stycken grejer för att de passar så himla fint ihop och de har varit så glädjande i mitt kontor. Det första är en väldigt speciell, skulle jag säga, ljusstake. Jag älskar alla så här rosa, aprikosa nyanser i mitt kontor som jag har. Så jag vill bara ha mer. Och den här skålen är också så himla härlig. Både formen på den men också att den är lite spräcklig liksom. Falkensjöform. Love it. Nummer 8 är den här brickan. Älskar ju silverbrickor och jag har ett par stycken. Men jag har tänkt ett par gånger att liksom de brickorna som jag har är bara helt runda. Och de är ganska svåra att alltså få plats med saker på. Så hittade jag den här ovala som är helt perfekt. Den är både stor och har en annan form vilket gör att jag får plats med mer saker på den här. Så har den så himla fin kant också. Nummer 7. Det är ett bord som inte ens syns för att det hänger en duk på tork och så ligger en katt ovanpå. Ska vi behöva flytta på dig strumpan? Du ligger där och solar, är så söt. Älskling. Åh nej, vilken otrevlig tjej. Wow. Jag som inte skulle ha några fler bord. Men det var ganska svårt att motstå de här svärvade benen. Alltså den har helt otroliga detaljer. Jag älskar alltså den här, vad ska man kalla det, delen som håller ihop benen här nere. Den är också hur snyggt svarvad som helst. Tycker inte du det, Passan? Jo. Alla de här räfflade detaljerna, det är så fint. Nummer 6 är också ett klädesplagg. Jag hittade en typ skjortklänning. Som det egentligen är. En lite tajtare variant med ballongärmar och den har slits i sidorna här nere. Och jag var så himla ledsen när jag provade den här för att den var lite tajt. Jag kunde inte riktigt, ja den var lite för liten helt enkelt. Men då kom jag på den geniala grejen att jag kan ju knäppa upp den här och använda den som typ, vad säger man? Kaftan. Och oh my god, jag har älskat den här som kaftan. Nummer 5. Det känns som att jag har haft den här en evighet. Men jag hittade de här i början på förra året. Det här är ett par lite så här buljande tallrikar, små assietter. Och jag har bara 3 stycken så jag skulle så himla gärna vilja ha fler. De är så himla söta. Och precis som bricka och skärbräda och det som jag visade tidigare så gör de här allting som jag serverar så himla mycket vackrare och mysigare och härligare. Nummer 4, det är min sänggavel. Och det kanske är lite fusk att den är med på listan för att jag hittade den här sänggaveln, vad kan det vara? 2023 kanske på hösten. Så jag har ändå haft den ett tag, men
Det har ändå varit ett favorit second hand-fynd under 2025 för att jag uppdaterade den förra året med ett rutigt grönt tyg och det blev så himla fint. Det har gjort mitt sovrum så himla mysigt. Nummer 3. Jag har kollat ganska mycket på så här babysängkläder det senaste. För de har ofta ganska fina mönster på sig. Det är inte lika mycket tyg som ett vuxet sängsätt såklart. Så man kanske inte kan göra liksom jättestora, långa, flowiga klänningar eller sådär. Men det räcker ändå förvånansvärt långt. Det är så otroligt fint så här grön och vitrandigt. Som jag sydde sommarens härligaste klänning av. Med så här superflowiga ärmar. Som inte sitter åt någonstans utan den bara liksom hänger här uppe på axlarna typ. Självklart har den fickor. Tyvärr så är det ju så att jag gick en dag med den här och rev upp eller klippte jag ner Valmo. Och jag visste inte att Valmo hade så mycket typ saft i sig i sina skälkar. Så när jag ryckte upp de här, eller liksom bröt av dem, så skvätte det saft på min klänning. Och det blev såna sjuka flickar som inte gick bort. Alltså jag har testat alla tekniker som ni kan tänka er. Gallertvål och det var skrubban hit och det var ligga i olika bad och sånt där. Jag har gjort allting. Men det är liksom fortfarande lite gulaktiga flickar. Ser ni där? Jag får väl skylla mig själv lite att jag använt den till trädgårdsarbete. Men samtidigt så har jag verkligen älskat att ha den här i trädgården. Så det kanske bara får vara min trädgårdsklänning med fläckar och allt. Nummer 2. Det är den här maskinen. Och det är inte en symaskin som man kan tro, för här är min symaskin. Men det här är en overlock-maskin. Och med den här så kan en sytokig person som jag uträtta underverk. När man kollar på ett köpt plagg på insidan så ser sömmarna ut så här. De har en väldigt snygg avskuren rak kant med ganska tjocka stygn, eller vad man ska säga, täta stygn där. Och det kan man inte få med bara en vanlig symaskin. Då zigzackar man kanten för att tyget inte ska fransa sig. Och så blir kanten jätteojämn och ful. Så därför köper man en overlock. Den kan liksom både sy ihop, sy kanten och skära tyget samtidigt. Så det blir både snyggare, mer hållbart och det går så fruktansvärt snabbt, förstår ni. Det känns fantastiskt. Det är faktiskt inte bara en overlock utan den kallas för en husky lock. Oh my god. Den kan även sy väldigt snygga sömmar i jersey-tyger. Det finns så mycket funktioner som jag ännu inte har hunnit testa. Men ja, så taggad på den. Nummer 1, det är min analoga kompaktkamera. Den här snordyra saten. Så ni kommer sätta i halsen när ni hör att jag betalade 13 000 kronor för den här. Det är en analog kamera från 1991. Den heter Contax T2 och den är superpoppis på andrahandsmarknaden just nu, vilket är varför den kostade så mycket som den gjorde. Och den är egentligen inte alls värd sitt pris. Med det sagt så har den varit fantastiskt rolig att fota med. Det blir väldigt fina bilder också, även fast den kan vara väldigt jobbig med fokus ibland, men man lär sig. Och den har verkligen gjort mig kär i analog fotografering och gjort att jag har köpt fler analoga kameror. Det är ett sånt himla härligt intresse och bara så här någonting lustfyllt att hålla på med, vilket är väldigt viktigt för mig som jobbar med foto. Det är väldigt lätt när man gör det att man lägger all krut på jobben bara och så tappar man lite det man har, liksom det där som man fastnade vid och blev kär i för första gången, det som gjorde att man ville jobba med det här. Det är så lätt att tappa det, så att den här kameran för mig är liksom ett sätt att få fotografera helt kravlöst och ja, därför är den nummer 1 på min lista. Hade ni någon speciell favorit bland mina favoriter så får ni jättegärna kommentera det här nere för att jag tycker det är jättekul att veta. Annars så får jag tacka er jättemycket för att ni har tittat på den här videon och så hoppas jag att vi ses snart igen i en ny video.